mycket, Charlotte. Och stort tack för inbjudan att vara med här och presentera vårt pedagogiska projekt Historia genom konst. Ska se till så jag kan dela här. Så ja. Jag heter Mimmi Sjö, precis som Charlotte sa, och arbetar som intendent för förmedling och pedagogik här på Malmö konstmuseum. Och vi har sedan 2019-2020 planerat vårt projekt Historia genom konst. Och det kör igång nästa vecka. Så det är extra spännande just nu. Det är ett pedagogiskt program och ett projekt som vi riktar åt gymnasieskolor i Malmö. Idag kommer jag att berätta en del om planeringen av det här projektet. Lite om bakgrunden, varför vi tog fram det här projektet. Hur vi har tänkt och formulerat det. Och jag kommer framförallt att beskriva själva kartläggnings- och researchfasen som skett nu under våren. Och hur detta har lett fram till det vi presenterar och kör igång nu denna höst. Det här ni ser här är framsidan på det infoblad som vi satt samman och skickat ut till alla gymnasieskolor. Jag kommer att återkomma till det lite längre fram. Här ser vi då Malmöhus slott, renässansslottet på Slottsholmen. Vi delar lokaler här med Malmö museer. Det förvirrar en del, men vi är alltså en egen institution inom kulturförvaltningen i Malmö stad, Malmö konstmuseum. Och vi har en del av utställningslokalerna här på Slottsholmen. Och jag tänkte då inleda med att berätta lite om just bakgrunden, om varför vi har planerat det här projektet och det här programmet. Sedan barnkonventionen blev lag 2020 så arbetar Malmö stad aktivt med att bredda den kulturella allemansrätten. Ett paraplybegrepp för kulturförvaltningens samlade utbud för, med och av unga. Och i kulturförvaltningens analyser så framkom det att vi har särskilt svårt att nå målgruppen gymnasieelever. Utbudet av kulturupplevelser riktar sig främst åt grundskolor och det är också de som bokar i våra kanaler. Vi använder plattformen Kulturbokning, tidigare Kulturkartan. Och kulturbokningen riktar sig till alla kommunala grund- och gymnasieskolor samt de friskolor som aktivt skapar konto där. Så, hur ska vi då nå gymnasierna? Vi fick i uppdrag att se hur vi kan använda våra institutioner eller vår institution för att uppfylla målet lika rätt till kultur för alla barn och unga. Och vi arbetade utifrån två perspektiv. Och det var dels vad vi som konstmuseum kan erbjuda, vad vi har för någonting, men också hur vi kan möta gymnasieskolornas och elevernas behov och förutsättningar. Vad behöver de? Och vad vi har är en stor samling, en jättestor samling med cirka 40 000 verk. Och vi har en stor basutställning som innehåller ungefär 1000 verk från 1500-tal till 2000-tal. Och skolornas behov och förutsättningar letade vi efter i läroplanen för gymnasiet. Vi sa att historia är obligatoriskt, estetiska ämnen är dock inte obligatoriskt. Vi riktar oss åt alla gymnasieelever. Och vi kan ju använda vår historiska utställning som resurs i historieundervisningen, tänkte vi. Och vi kan på så sätt låta eleverna lära sig historia genom att se på konst från olika tider.
Målen är att vi kan se till att skapa långsiktiga relationer till unga. Unga tappar ofta den här naturliga relationen till museet, till museiinstitutionerna när de börjar gymnasiet. Just eftersom att de inte kommer till gymnasiet eller till museet i samma utsträckning som de gjorde under grundskolan. Vi kan också se till att skapa långsiktiga relationer till skolorna, till gymnasieskolorna. Vi öppnar upp för skolor att använda konstmuseet som en kunskapsresurs i undervisningen. En bonus är ju också att vi får in lite av det estetiska i skolan, även till de elever som inte har estetiska ämnen på schemat. Och vi kan också bredda lite hur historieundervisningen kan gå till. Vi kan bli ett komplement till undervisningen, ett nytt sätt att se och lära och förstå historia genom att ge historien visuell form. Inom ramen för projektet görs även en forskningsstudie. Det möjliggör att kunskapen bevaras. Det underlättar också det fortsatta arbetet med samverkan ihop med skolor. Projektet möjliggörs av ett bidrag från Jacob Wallenbergs stiftelse. Ansökan beviljades 2020 och det treåriga projektet startar i år, 2021, och löper till 2024. Och med projektet formulerat och bidrag beviljat så påbörjades researchfasen av den här planeringen. Jag blev projektledare den 1 mars 2021 och började direkt med att kartlägga. Vi började med en fördjupning i läroplanen. Vi tittade på vad som ingår i historieämnet. Vad är kunskapsmålen? Vad ska de lära sig? Vi vill också titta på hur verkligheten ser ut i verksamheterna. Hur arbetar lärarna, både terminsvis men också dagligen, med att implementera kunskapsmålen i undervisningen? Vi använde två olika metoder för att ta reda på hur verkligheten ser ut. En för de fristående gymnasieskolorna och en för de kommunala gymnasieskolorna. Dels behövde vi ta reda på hur många klasser det rör sig om. Hur många elever är det vi ska bjuda in till museet? Vi vill också ta reda på hur de arbetar på olika sätt i olika program och i olika tillämpningar. När det kommer till friskolorna så började jag manuellt att söka kontakt genom att helt enkelt gå in på skolornas hemsidor, kolla upp de ansvariga rektorerna och lärarna och lista dem. Mailade ut information om projektet som vi höll på att planera. Jag frågade dem hur många klasser de är och samlade in deras input och reaktioner och hade som underlag. När det kom till de kommunala skolorna så gick vi via kulturförvaltningens befintliga kanaler. Dels för att sprida informationen och också för att få feedback. Jag medverkade i en lärarträff med kulturombud för olika skolor. Fick jättebra input men ville ju ha mer. Så jag kontaktade även gymnasie- och vuxenutbildningsförvaltningen i Malmö stad för att få kontakt med ämneslärare som undervisar i historia på gymnasiet. Det ledde till fantastiska samtal, jättemycket information och väldigt glada och positiva reaktioner. Och all denna input ledde till ett infoblad som vi författade under våren 2021 och skickade ut till alla skolor. Rektorer, lärare, kontaktpersoner. Infobladet innehöll information om projektet och vår ambition att nå ut. Vad vi kan erbjuda och att vi börjar hösten 2021.
Och upplägget för det pedagogiska programmet rent konkret är att varje klass får en visning och en workshop i utställningen, samlingen. Utgångspunkten är just att se de historiska skeendena i konsten. De får i grupper diskutera, reflektera, resonera sig fram. Hur kan vi se historier i de här konstverken och föremålen? Och det är just i de här momenten som vi går in på det som står i läroplanen. Att undervisning i ämnet ska syfta till att eleverna breddar, fördjupar och utvecklar sitt historiemedvetande. Kritisk granskning, tolkning och användning av olika slags källmaterial i digital och annan form. Vi har ju utgått ifrån flera av dessa formuleringar ihop med input från lärare när vi har tagit fram det pedagogiska upplägget. Vi har återkommande kopplingar till läroplanen just för att vi vill i så stor utsträckning som möjligt vara en kunskapsresurs. En viktig poäng som vi också vill få fram och vill få ut är just att bildanalys och att kritiskt granska visuell kultur, bilder och bildspråk är ju en oerhört viktig färdighet för alla åldrar, men framför allt för unga idag. Utöver det pedagogiska programmet där eleverna kommer och får en visning och workshop så görs även en forskningsstudie inom ramen för projektet. Det är helt enkelt ett sätt för oss att få ut mer och att det utbud som vi tar fram faktiskt kan skapa skillnad. Vi vill ju skapa reell förändring och utveckling som består. Vi vill att det här ska vara mer än ett treårigt projekt och att vi efter 2024 går tillbaka till att utbudet för gymnasiet är mindre än för grundskolan. Som pedagog är ju också varje visning och varje workshop och varje möte med en ny grupp ett tillfälle då kunskapen växer, nya erfarenheter, nya perspektiv. Och genom den här forskningsstudien så kan vi bevara den kunskap som vi bygger upp vid varje tillfälle. Vi ger också möjlighet för delaktighet genom hela projektet. Vi har genom hela planeringen lagt väldigt stor vikt vid att ta in input från skolornas håll och från lärarnas håll. Det vill vi ju fortsätta med. Och vi vill också till stor del ta in elevernas perspektiv. Och studien kommer att genomföras med enkäter, sammanlagt 3 stycken. Det är 2 till lärarna och 1 till eleverna. Kommer också göra en del observationer och intervjuer. Och det kommer att göras av forskaren som vi samarbetar med, Ylva Hovander Trulsson vid Stockholms konstnärliga högskola. Forskningsstudien kommer att mynna ut i vetenskapliga artiklar under tiden och förhoppningsvis också en antologi som sammanfattar alla våra erfarenheter och kunskap i slutet av projekttiden. Och det viktigaste av allt är någonting som vi har haft med oss genom hela den här planeringen. Och det är att ha utrymme för revidering och omtänk. Vi har gjort en hel del förändringar i upplägget under tiden som vi har gjort den här researchen. Varje samtal med en lärare har gett oss ny information och nya sätt att tänka på. 2 större förändringar har skett. Och i den första planen så var den tänkta målgruppen årskurs 1 på gymnasiet. För det var där vi såg att det var absolut minst utbud. Men när vi såg i kursplanerna att inte alla läser historia i årskurs 1 så behövde vi ju
direkt tänkte om. Då började vi att rikta oss till de som läser historia 1. Eftersom att det är den kursen som alla läser. När vi har startat upp bokningen har vi fått mycket input från lärare. Fått flera mejl från intresserade lärare. Och det är jättekul, såklart. Men det var främst lärare i historia 2 som väldigt gärna ville delta. Och det fick oss att tänka om igen. Vi kom därför fram till att vi såklart ska öppna upp för alla historiekurser. Alla historieelever ska få komma till museet och få ta del av det här programmet. Därför har vi nu, bara de senaste veckorna, ändrat om igen och har öppnat upp programmet för alla historieelever. Det gav oss också ett ganska tidigt resultat att vi når fortfarande inte årskurs 1. Det arbetar vi vidare med nu och framöver. Hur vi kanske behöver ändra om i vårt upplägg för att nå specifikt årskurs 1. Men samtidigt så öppnar vi såklart upp vårt förmedlingsprogram, vårt pedagogiska program för alla historieelever. Och det är ju för att vi har haft med oss hela tiden att det viktigaste av allt och varför vi gör det här projektet är för att ge möjlighet för allas lika rätt till kultur. Vi vill skapa något som kan utvecklas, som vi både kan lära oss av och som kan bestå. Och det är ju samverkan med skolor, det är relationen till de unga och det är att vi som konstmuseum kan vara en kunskapsresurs. Vi vill ju vara till för alla och att unga ska se museet som en naturlig plats för dem att vara på.